Idag är det den fjärde advent och nu är det nära till jul. I dagens lucka ska vi titta på det här. Vill du utveckla ditt företag? Börja då att skriva på en affärsplan om du inte redan har en sådan. En affärsplan tar upp din idé om företaget, visionen, dina mål, hur du ska producera och komma ut med dina produkter eller tjänster. Är det så att du vill ta ett lån eller hitta investerare eller även samarbetspartners, så vill de oftast se en affärsplan. Så har du ingen, börja skriv den. Och nu kommer en adventshälsning från en av sommarens kombinatörer. Här i Navardalen ligger isen och vi har gott om snö. Och vi håller som bäst på med planeringarna och förberedelserna för ett tyst nyårsfirande. Och vi vill passa på att önska ett god jul och ett riktigt gott nytt år.